Klart? Ett. Två. Kör! De är iväg i V4:ans andra avdelning. Snabb utifrån nummer 6 Dollar Girl Cici som tar ledningen följd av 3 Richard Lorette. Galopp för 4 Målare Sven. Som trea följer nummer 7 Uni Di Poggio. Sedan 8 MT Lucky You and Me. Som finns som fjärde på innerspår. Vi har som femte häst en bit ner i kön av nummer 5 Golden Indra som är favorit i loppet just nu. Först i andra spår en bit ner. Andra utvändigt i kön 10 Kung Edvard. Bakom följer också nummer 9 Don't You Dare. 500 meter på 17,1. På ledande nummer 6 Dollar Girl Sisu. Följs av 3 Richard Lorette. Nummer 7 Uni Di Poggio som tredje på innerspår. Fortsatt framåt, först i andra spår 5 Golden Indra, andra utvändigt 10 Kung Edvard. Fram som tredje i andra spår i kön nummer 9 Don't You Dare. Vi har som fyra på innerspår 8 MT Lucky You and Me. Där bakom av ansluter också sist invändigt nummer 4 Målare Sven. 1000 meter på kilometertiden 18,1. 1100 meter kvar med nummer 6. Dollar Girl Cici i ledningen. Går strax ut på slutrundan med 5 Golden Indra. Snett utvändigt i rygg på ledaren 3 Richard Lorette. Andra utvändigt 10 Kung Edvard. Tredje invändigt har 7 Uni Di Poggio. Tredje utvändigt 9 Don't You Dare. Fjärde invändigt 8 MT Lucky You and Me. Och sist på innerspår 4 Målare Sven. I längdens ledning när vi går ut på den sista bortre har vi nummer 6 Dollar Girl Cici. Kristoffer Eriksson där framme som strax passerar 1500 meter. Galopp invändigt för 3 Richard Lorette. 1500 på 17,0. Nummer 5 Golden Indra gått ner i rygg på ledande 6 Dollar Girl Cici som nu är i slutsvängen. Framåt först i andra spår då nummer 10 Kung Edvard andra utvändigt 9 Don't You Dare. Det är nummer 6, Dollar Girl Cici som leder mitt i slutsvängen med längden. Har utvändigt 10 Kung Edvard som är lika klar tvåa. Lucka nu till de övriga. Klockan har ringt för nummer 6, Dollar Girl Cici som är inne för upplopp. Följd av 10 Kung Edvard som nu plockas ut i andra spår. Var mindre än 200 meter kvar. Men nummer 6, Dollar Girl Cici ledningarna kommer 10 Kung Edvard och kopplar grepp längre ut. Snabbt nummer 7, Uni Di Poggio. 10 Kung Edvard eller 7 Uni Di Poggio. 10 Kung Edvard vinner. Diskvalificerad nummer 3, Richard Lorette. Resultat, lopp 4, V4 2, treåringslopp. Här segrade nummer 10, Kung Edvard, Johan Untersteiner. Tvåa blev 7, Uni Di Poggio, Peter Untersteiner. Trea blev nummer 6, Dollar Girl Cici, Kristoffer Eriksson. Åringsföljd, 10, 7, 6. Segrande Kung Edvard är uppförd av Niklas Dyrberg, Röstånga som också äger och tränar. Det är Johan Untersteiner som sitter i sulken. Vi hälsar kretsen kring Kung Edvard. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Grattis. Tack så mycket. Vad säger du om loppet? Ja, det blev ju som ett önskescenario att vi kunde få andra på utvänt och sitta still till 600 kvar när det öppnade sig framför oss. Så det kändes bra. Överraskade hästen klev först? Nej, det gjorde han inte. Han var verkligen välförtjänt en seger tycker jag. Han var väldigt nära på axlarna för två starter sedan när han ledde till sista steget. Så att, det är en häst som jag tycker utvecklas för varje start. Grattis. Tack så mycket. Och Niklas som har, var det Zinedine eller Zidane Bob? Zinedine Bob. Grattis. Tack så bra. Har du döpt man efter en potatis? Nej, det är faktiskt bunden som hjälpte mig och tämma gödseln. Som heter Edvard. Så blev det kung Edvard. Så kan det bli ibland. Vad tänkte du på när han kom ut då? Jag tycker han har väl utvecklats från start till start här. Och det känns som att det är fortfarande utveckling i honom. Så att, han går framåt hela tiden. Hur involverade är bonden då? Det här måste vara skitroligt för en man som hjälper till sin granne att köra lite gödsel. Vi har faktiskt flyttat därifrån nu. Så. Har du ingen kontakt med han? Nej, faktiskt inte har vi inte. Nej, tyvärr. Men vi får ringa. Du måste ju tyckt om honom för du döpte en häst efter det. Men det var väl lite så att Edvard han föddes i hagen precis när han kom. Så det blev det lite sådär. Ja. Vad har du för förhoppningar med den här hästen? Du har ju tävlat framgångsrik med dina hästar i höga divisioner. Ja, vi får väl se. Han får väl ta start för start här. Så lite så att om jag ska åka upp till Solvalla eller inte med honom med kriteriekvalen. Det är rätt tufft, tuffa treåringar här. Den här kullen är bra ju. Så att, vi får väl är den det? Va? Är den verkligen det? Ja, det tycker jag. Jag brukar alltid tänka, vinner man lopp på Åby så kan man lätt vinna på Solvalla. Ja, det kanske man. Ja, det ska inte jag säga. Men vi får väl fundera lite som sagt. Det är väl angenämma problem i så fall. Absolut. Stort grattis. Tack så. En härlig häst, kung Edvard, döpt efter bonden som hämtade gödsel hos Niklas Dyrberg förr i tiden. Han bor nu i Röstånga och han är ägare, uppfödare och tränare till denna häst som tar karriärens första seger i den sjunde starten. Här kommer segerfleringen, lopp 4, V4:ans andra avdelning, treåringslopp. Nummer 10, kung Edvard, tränad av Niklas Dyrberg, körd av Johan Untersteiner.